via en video broadcast. Och mikrofonen ska lira annorlunda nu. Men jag är skeptisk. Det är samma källa, det är samma utslag ändå. Så tangentbordet kan komma att låta lika klickande som sist. Men jag vet inte, jag får inga utslag på Nvidia Audio. Very strange, very, very. Men okej, vi spelar en kvart eller något sånt där. Ska man komma ihåg vad jag skulle göra nu? Lite mer ljus i mitt face. Kanske lite mycket. Okej. Vad håller jag på med? Jag har ett objective som är mer material. Men också ta jorden. Buffar, stenar, reglera, allt det där kommer gå åt. Buffar, healer. Circuit board. Alright, let's go downtown. Mat. Gloves armor. Ingen meat alls. Va? Okej. Okay. Va? Monster meat. Så hade jag uppe igår. Glöm bort det. Okej. Okay. Som vi kunde se lite bort. Dirt. Det här var dirt. Men va? Varför ser det ut som koppar för då? Light spores. Sporer här. Inte bra. Nej, inte bra. Jävla många. Hej katten! Oj! Vill du hitta guld med mig? Eller järn och koppar i alla fall.
Jag fattar inte vad som händer. Mina slag verkar ju liksom gå igenom. Antikatt-tablett. Re-energized. Jag är hungrig som satan. Några procent så kommer jag svälta. Det suger. Sunlight fungi. Kan komma till. Var ju där. Det var inte där nere då. Healing sen. 40 health. Eller två.
För kol, men ingen koppar, ingen järn. Kom igen. Det ska bli järn. Järn. Oh yeah. Nästan så räcker det något. Fan. Järn fick jag. Järn. Så här.
en Rattlefly. Ownshare, Bondor, skit jag vill. Mat, inte mat. Ja, bra. Ryggsäck full, ja. Ja, katten. Ja. Bajsa, hur duktig du är. Nu får det räcka. Nu synd om dig. Nu är det stackars katt. Jag är stackars katten. Det är så när man är ensam katt. Oh shit. Nu ser jag, kan jag så här. Jag måste kolla en grej. Jag är här. Du får komma upp här. Ja, du får komma upp här. Kom här. Att det är en fågel då. Oj. I guess. Länk, vet du. Enkelt, när man visste hur. Dirtblock, stoneblock, dirtblock, copperblock. Kom, katten. Det är lite in här. Jag gillar verkligen musiken när jag spelar. Jag tycker den är varierande och mysig.
Bra snål med mina facklor. Här får jag köra in. Cat scream. Jag gillar inte underjorden. Ska jag ärligt säga. Jag tycker det är lite tråkigt. Det känns som det blir lite samma fast det är en del variation. That's not good. Okej, ska vi försöka leta oss härifrån? Vad är min trappa? Åt helvete. Nej, så gick min pickaxe sönder. Får gå tillbaka. Iron skin. Iron. Put that cookie down. Jag hör att det är järn här. Men jag har ingen pickaxe. Jag kan inte bygga en pickaxe. Jag kan bygga en pickaxe. Jag tror den backen här nu. Katten, snälla du är så klängig. Jag lider ju. Och jag har ju värsta maten. Och kan kasta den där va.
inte reparera. Fienden bara floppar upp. Shit. Är det natt? Är det någon sån grej att det blir natt? Okej, fan. Ja, det är mer weird food. Crystallized fur. That's what it is. Exakt, cloaked alien. Kul att se dig. Du får lurka hur mycket du vill. Fan vad roligt att se dig här. Jag visste inte att du följde mig. Eller hur du nu kunde få reda på att jag smygstreamar lite. Jag brukar ju lurka in på din också ibland. Du har verkligen stenkoll. Minns du inte? Nu känns jag från koffen. Ramla in, men det är inte så ofta ändå. Du kör oftast spel utanför min komfortzon. Så att jag brukar kolla lite ibland och sen... blev på min gamla Commodore 64-tiden. Shit. 4 år sedan. När började du streama, Daniel? Ja, det är samma veva alltså. Kul. Det är kul att ha följt dig för att se liksom att det har gått från... mars. Oj, ja, men det gick. Körde igång rätt hårt direkt då. Det är kul att ha sett det i alla fall. För nu när man går in så har det liksom stadiga följare och sådär. Men det är ju 4 år. För jag kommer ihåg i början så var det lite... ja, som alla. Alla nybörjare streamar liksom. Att man har några få tittare. Men... extra kul att se dem växa liksom. Mitt syfte här med streamingen är i nuläget lite mer som att jag vill sluta hatta runt mellan olika spel. Att spela 20 minuter så var inget kul. Och då tänkte jag så här, när jag streamar då känner jag lite press att fortsätta spela det jag spelar. Oavsett om någon tittar eller inte. Och försöker inte kolla så mycket på det heller. Säger jag som att streama i andra dagen idag. Ja, verkligen. Jag först backar. Det förstår jag. Just det, det är sant. Det är lite spännande faktiskt att om man har spel som man tycker är lite för svåra och ger upp lätt själv. Om man sitter på stream så är det ju som att sitta med ett gäng osynliga människor typ som tittar på och då känner man så här, men kanske man får lite extra fokus och energi. Exakt. Det är det jag menar. Jag undrar om jag har för svåra spel. Jag har ju faktiskt aldrig kört igenom Dark Souls 1, 2, 3 utan bara Bloodborne och Elden Ring. Fan. Det var en bra idé. Man kanske skulle försöka spå typ hela Dark Souls 1, 2 och 3. Någon dag. Jag bara mår illa av tanken just nu. Ah, fy fan. Med Snake Rattle Roll.
Hur kör du save states då? För att där när du dör där, då får du börja om helt från början. Du kan ju inte ha kört helt ärligt. Men man får ju koder till alla banor, om jag minns rätt. Det var NES-versionen gissar jag på. Nej, jag tror jag har kommit långt på det med någon kompis. Jag vet inte om vi fuskar, men jag tror att man bara kom till så här bana 6 eller något. Sen är det ju löjligt, man dör ju hela tiden. Åh jäklar, just det, såklart du kör äkta. Så, retro grejer. Ja, nej, där spelar jag nog ingen. Jag skulle kunna ha 1 miljon följare och titta på mig när jag spelar. Skulle jag köra original Snake Rattle så hade jag nog tyvärr gett upp oavsett vad. Där, det kräver lite extra, en annan personlighetstyp än den jag är. Kasta det här. Nej, vi ska göra så läder av det. Sen är det väl inte skräp, det här är ju gammalt guld som du sitter på. Måste ju vara värt ganska mycket. Oj! Snake Rattle är bland det svåraste. Men vänta. Ghost and Goblins, då har du kört det. Det måste ju vara, det brukar ju vara känt som ett av de svåraste spelen att klara, båda varven. Nej, ett varv är bra svårt. Nej, det makes sense. Det makes sense. Men ja, Snake Rattle är hemskt. Man blir lurad i början, för man kör första två banorna och tycker så, men ganska kul spel, det är inte så svårt. Och sen blir det bara värre och värre. Det är lite som gamla Marble Madness och sånt där, att det börjar ganska enkelt, ganska kul, bara spela lite grann och sen sen blir det bara löjligt, löjligt mycket hinder och så här, det går ju inte. Exakt, det ballar ur. Hemskt. Gamla NES-spel, men de höll ju, på grund av svårighetsgraden kommer man ju sitta med den här spelen i 5 år och bara ha ett sånt spel, eller 5 år, men ett par tre år och aldrig klara dem ändå liksom. Och som barn så var det ju kul att försöka. Man liksom samlade polarna och så satte man sig och lirade lite. Gamla japanerna. Och sadister allihopa, tror jag. Jag undrar hur fan man satt och designade sådana här spel egentligen. Man måste ju haft en plan att så här, det får inte vara för enkelt för att det här spelet måste hålla. Men vi har bara, om man skulle rusha igenom spelen så är det så här en timme speltid. Men de kostar 500 spänn eller vad spelet gick på då. Och så här, det släpps ett spel i månaden som mest. Hur ska vi göra för att det här ska hålla ett år? Jo, vi gör det jättesvårt. Och du får 3 försök och sen får du börja om från början. Oavsett hur långt du har kommit. Sadists. Tolv minuter. Jag tänkte säga, men det är sådana här rocket runs, men rocket-grejerna, det är ju bara när man klarar banan. Det är sånt man måste ta för att komma till nästa bana. Men 12 minuter? Nu blev jag nyfiken på hur många banor egentligen är. Det är som såhär, jag tror att jag måste ha kommit till banan. Jag vill tro att det är bana 6 eller något sånt där, men det kanske bara var bana 4-5, för det blir svårt fort. Men 12 minuter, en bana, och kanske är 10-12 banor då. En bana, första banan klarar man på inom 1 minut om man bara rushar. Andra banan kommer jag faktiskt inte ihåg. Men de senare banorna man ska hoppa och klättra, om man inte kan, verkligen kan så här studsa på grejer, vilket man kanske kan, så känns det som att det tar flera minuter. Sant, sant. Såklart. För man kan ta allt på farten och bara, som sagt. Man kan ju hoppa, just det, man kan ju hoppa och sen när man äter så tror jag man hoppar till och sen när man öppnar brunnslock så flyger man upp lite grann. Ja, det håller jag med om. Alltså speedrunners, vilken grej.
jag har följt några stycken eftersom jag har kollat på de här, vad heter det, Summer Games, Games Done Quick. Och fan vad de sitter och lirar. Det är inte kul att kolla på dem utanför sina moment liksom på Summer Games eller Games Done Quick. För att det går så långsamt, eller lättare sagt, de upprepar sig hela tiden och kör om och så, nej det blir inte bra, men vi kör om igen. Läsnar ganska fort då. Och de streamar hela tiden. Sant, sant, det är det. Och det är bra poäng där, ja, för att det är oftast den som spelar, det är oftast den som inte är samma person som kommenterar, utan de har ju någon kompis eller annan kille i community som sitter och pratar runt hur han spelar liksom, och sen kanske själva gamern sitter och kommentera på vissa saker då. Det är väldigt sällan det är samma person som gör båda sakerna. Svårt att fokusera rätt det också. Här kommer ju inte som är. Det är lite som nu, jag har mer respekt för speedrunner community, men det är lite som furry community, att jag förstår. Jag kommer aldrig förstå. Till skillnad från furry så är det inte en fetish, utan då är det en tävling liksom, en stor tävling, men det är ju bara det är bara inom community det är värt något liksom. Men det är väl så mycket såklart. Vi sitter ju och gamer också. Det är inte så mycket värde i det heller, förutom att vi har kul liksom. Jag tar tillbaka det statementet. För mig känns det bara som det är väldigt, väldigt hårt jobb liksom. Men för dem är det säkert helt fantastiskt kul. Värt. Var järn. Stärk. Absolut, det kan vara jätteintressant. Många, jag gillar ju faktiskt de här, till en grad, de här cheat runs, eller när de kör glitch runs, eller vad de nu kallar det. Glitch genom väggar och sådana saker, bara för, jag tror att det har med, det är nog kanske samma för dig, som när man är utvecklare själv så blir man fascinerad över, vad är det som händer där egentligen? Hur glitch man genom väggar? Det är ofta fysik som man missbrukar liksom. Och sånt där, det tycker jag är kul. Sen blir det lätt att de har ju övat in det där så mycket och kör samma, det som de kör Half-Life och håller en hink eller något framför sig och glitchar in det typ i din kropp, så att det blir någon hel matematisk ljusspårning, så att de bara flyger iväg genom väggar och allting för att de inte interpolerar korrekt. Sånt blir, det är kul första gången de gör det, och sen har de gjort det i 10 banor liksom, håll på en halvtimme, så förstår man att jag vet vad de kommer göra härnäst. Men mixen gillar jag bäst. Glitcha genom vissa väggar. Sen spela lite professionellt vissa stunder. Så visa lite skill också. Att de kan spela och inte bara kan hacka spela. Balans. Det är sant, jag har fan aldrig kollat på en speedrunner så länge att se om det blir bättre. Men jag har ju som sagt, jag följer en kille, jag minns inte ens vad han körde från början. Och han sitter ju och nöter spel, men jag borde faktiskt kolla något någon gång per månad och se liksom hur han förbättras inom det området. Det är ju fascinerande att se liksom hur man... Som på sig själv, när man tränar eller spelar eller vad som helst, det är svårt att se hur man förbättras över tiden. Men det gör man ju. Det är som när jag kollade på när jag streamade igår och satt och spelade, och så har jag en bild över hur jag beter mig och hur jag spelar. Och tänker att den är så annorlunda från alla streamers jag kollar på. Men sen ser jag vissa tendenser som, det syns att jag är en gamer, vilket jag inte har sett på mig själv. Och sånt är fascinerande att
Det är så svårt att se på sig själv, men det är så lätt att se på andra över tid liksom. Du får gärna länka några bra speedrunners, om du har några favoriter som tycker att de här är, det här är underhållning, det här är kul, det här skulle jag rekommendera till vem som helst. Skriv gärna någon namn i chatten sen, så kan jag faktiskt ta och följa dem. Vore kul om du har några på raka arm sådär. Jag förstår. Det finns ingen tag heller va för speedrunners på Twitch. Utan det är bara vanliga gamers som de kategoriserar som. En ståuppkomiker. Jag har faktiskt aldrig tänkt på att man kan speedrunna Street Fighter. Jag har inte sett fighting-spel som något man speedrunnar. Det makes sense att man kan det. Jag tror aldrig jag har sett det. Vi alla är för gubbiga. Det är hemskt vad tiden går. Herregud, jag såg ju, det var ju någon klassåterträff i våran skola, om du har sett det, om du kör Facebook, och det är så hemskt att se folk man inte har sett sedan man var liten. Man minns ju dem som de såg likadana ut när vi gick i skolan. Och sen ser man att alla är mer eller mindre då gubbar, och det blir som chock. Det bästa är när våra gamla klasskamrater har ett gammalt foto när de var små. Jag tror att den heter klassåterträff kvar nere i skolan eller något sånt där. Det har inte varit en aktiv. Det var Jonathan Martinsson som var inne på det, och så var det några andra, Robin, och det är väl 10-tal som är inne i den kanalen. Ja, verkligen. Vis. Usch, nej, vi ska inte prata om ålder. Det får jag ångest. Tiden går för fort. Fan, snart är det ju rullator och grejer liksom. Vi lugnar ner oss lite. Andy. Okej, det var samma kille du länkade. Sant. Det ska man göra. Det är ju faktiskt, jag och några kompisar brukar prata. Fan, Jocke Wiström, han vet ju. Vi brukar ibland snacka om att när vi är gamla har rullator, då ska vi sitta och gamea, och man ska ta rullator och fylla med några bärs, och så ska man gå iväg till poolen och sitta där och spela och njuta av sin pension. Liksom. Då kan man absolut sitta och spela Mario. Det spelet kommer ju aldrig försvinna. I vilken form det nu än är. Det finns i liksom. Just då. Grymt. Ja, just det. Då är hela huset fullt med konsolen. Det är perfekt. Vi rullar dit. Så fort vi ska föra rullatorer. Eller permobil vill jag ha. Mina hästar har växt upp.
2 mars. Ja, det var jävligt kul att se dig. Väldigt, väldigt kul att prata med dig utöver din stream. I din stream så är det så mycket folk, så då blir det ju att man slänger någon kommentar bara och sen håller sig lite i bakgrunden. Men ja, det var jättekul att se dig, ta hand om dig, och så dyker jag på dina streams framöver här och kötar lite, leker med dina lemmings lite. Skönt att jag får. Den är välkommen då. Ha det bra. Ta hand om dig. Bye bye. Blir du ledsen nu, Reka? Ja. Tackar för dig. Tackar för dig, katten. Fick vara med. Du var till och med önskad. Jävla gris. Kolla. Vi gömde sig i rabatten. Nu om jag ligger rätt här i streamen. Ligger ju i vägen lite grann. Jag minimerar mig lite. När jag kan se här. Om jag blir liten. Hej! Eller här. Här kan jag lägga. Jag kan till och med vara större om jag vill. Ja, vill du vara med? Vill du vara med i streamen? Där. Då kommer jag upp här. Du har mat där. Right. Jag kör lite till. Plantera klart. Jag har inte hittat byn, jag har inte fått en kartreferens till den, eller hur? Bynen som jag fått. Men det får jag ju för. Ja! Okej. Kom inte då. Hälsan är 40. Men vänta. Jag hade ju 20 redan. 10.
Det är ingen sol ute, Reka. No sun for you today. Anna Frön. Berry, very berry. Anna Frön. Acorns. Of course, of course. Och lite här. Klar. Tack snart. Jag smält allt igen. Och ja. Varm. Och järn och kol. Och mat. Nu är det 50%. Fler. Tackar bra. Tackar Bo. Vill den ha de här Parasite-grejerna och Metal Bar. Och då skulle ju kunna bli koppar med antal Yellow Green Uncommon. Common, okej. Okay. Tag 15%, durability, loot drop rate 15, attack plus 3. Nu är frågan, ska vi bygga en båge då? För allt annat är koppar. Massor med material här. Stairs har vi också. Iron Stairs är bildad av 9 level deep. Så nu kan vi ha koppar för jag har 4 level. Ja, här är det för att gå ner och inte uppåt. Där jag ska med mig. Vi skulle göra en bildbåge kanske. Iron armor. Jävla massa mer defense. Okej, mer defense än en bildbåge som jag inte använder. Easy choice. Också. En två. Iron gear point. Är det här någon set bonus jag får alltså? För att jag har ju inga direkta ads. Vad händer om jag är här? Järn. Komma. Kan inte. Jag har inte råd. Okej. Okay. Fair enough. Det har gått åt pengar.
den transporterar jag hem igen. Jag lagar sig mat. Jag kan göra lite mer läder. Mat. Jag ska få med oss. Mat. Scrap. Jävlar mycket buffa. Vilken riddare är, va? Pengar, I like it a lot. Pengar. Ja, katten. Ja, vi ska avrunda snart efter den här fighten som är över nu. Sen ska jag ingenting och lägga mig. Food. Coolt. Det börjar hända lite i alla fall. Börjar få grejer, börjar få lite gear. Eller bara hitta nästa område. Game of Pet. Shelter Facility. Ja. Det säger så. Tack för streamen. Bye bye.